Hej på er! Här sitter Elisabeth och jag har rätt tråkig dag. Jättetråkigt är det. Ja, vad ska man hitta på när det inte finns något att göra? Nej, jag vet inte. Har du några bra förslag? Du brukar alltid ha så roliga saker för dig. Alltså, man kan ju kanske låtsas någonting. Vad tror du? Ja, det är ju alltid roligt. Ska vi vara lite djur kanske? Ja, jag kan vara en snigel. Nej, inte sniglar, de är så slämmiga. Nej, ja, det har du rätt i. Ja, de tycker. Nej, det är ingen bra idé. Men, ja, finns det mer för djur? Ja, man kan ju vara... Ape är rätt roligt. Någon sorts ape. Ja, vi kan låtsas att vi är babianer. Och babianer, de ser ut så här. Då får man ta tungan och tar man den över tänderna där nere. Så. Det är ju som en babian nu. Lite mer. Nej, det är svårt ju. Ja, det är ganska roligt. Men jag tycker vi hittar på något mer. Jag tror vi går ut och går. Ska vi gå ut och ja, gå? Ja, vi går ut och går. Ja. Är du med? Då börjar jag sen så gör du som jag. Okej, jag ska försöka hänga på dig. Vi är babianer. Vi är babianer. Vi är ute och går. Vi är ute och går. Vi kommer till en skog. Vi kommer till en skog. Vi kan inte gå runt den. Och vi kan inte gå runt den. Vi måste slå oss igenom den. Vi måste slå oss igenom den. Åh, oh, hur mycket hyran det var här. Vilken djungel. Åh, oh, nu är vi ute. Vi är babianer. Vi är babianer. Vi är ute och går. Och vi är ute och går. Vi kommer till en sjö. Och vi kommer till en sjö. Och vi kan inte gå runt den. Och vi kan inte gå runt den. Vi måste simma över den. Det är inte kallt va? Nej, det är så skönt så. Och vi måste simma över den. Åh, vilka fina antag jag tar. Har du sett? Då måste man kunna simma. Nu upp igen. Vi är babianer. Vi är babianer. Vi är ute och går. Och vi är ute och går. Vi kommer till ett träd. Och vi kommer till ett träd. Och vi kan inte gå runt det. Och vi kan inte gå runt det. Vi måste klättra upp i det. Och vi måste klättra upp i... Men jag är höjdrädd, Elisabeth. Oj, jag tycker också det här. Vi klättrar igen. Och klättrar vi ner. Åh, oh, vad skönt. Vi är babianer. Och vi är babianer. Och vi är ute och går. Och vi är ute och går. Vi kommer till en grotta. Och vi kommer till en grotta. Vi går in i grottan. Det känns lite otäckt. Det är där vi är så mörkt. Oh, fy. Jättemörkt. Jag är lite mörkare, Elisabeth. Ja, det är jag också. Okej. Okay. Vi känner oss fram. Okay. Och det här är något som är så mjukt. Varmt. Vad skönt och mjukt. Men så ser vi. Två gula ögon som tittar på oss. Så här gör det morgon. Men vem fin? Det är tigern! Yes! Ut ur grottan! Upp med det! Skriv ner det! Och sen ner det! Och så springer vi! Och så kommer vi till skön! Simma! Simma! Lite tråkigt. Eller hur? Nu kan vi nästan ta och fika lite. Jag tycker det också. Det kan ni också göra. Hej då!